Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är två favorit Mauritz och tre Hector Boko som öppnar bäst. Tre Hector Boko på väg mot ledning före två favorit Mauritz och fem Da Capo Silvåkra. Det har varit galopp för nummer 10 Quantum Glider. Leder in i den första kurvan, det gör tre Hector Boko. Närmast följd utav nummer 5 Da Capo Silvåkra och två favorit Mauritz. Via tredje spår nummer 8 Tiberio Deima. Tre Hector Boko leder. Kommer upp till första 500 metern efter en 15,2. Med nummer 5 Da Capo Silvåkra i rygg. Första häst i andra spår 8 Tiberio Deima. Sedan följer två favorit Mauritz och nummer 9 Berta Jett. Invändigt sedan fyra Motans Princess i andra spår nummer 7 Margarita M. Nummer 3 Hector Boko. Före 5 Da Capo Silvåkra. Ett som tredje häst på innerspår nummer 8 Tiberio Deimar. 1000 meter, en 16,0. Tre Hector Boko leder före 5 Da Capo Silvåkra. Fram som tredje häst 9 Uberta Jett. Sedan 8 Tiberio Deimar med 7 Margarita M på utsidan. Så det är två favorit Mauritz och nummer 11 Rockstar Face. Lägger ner invändigt 4 Motans Princess i andra spår 12 Slade HH. Sedan avslutar nummer 1 Asa Shadow och 10 Quantum Glider. Men det är tre Hector Boko som är ute på sista bortre långsidan. Före nummer 5, Da Capo Silvåkra och 9 Uberta Jett. Framme som fjärde häst nummer 7 Margarita M. 3 Hector Boko, halva längden före 9 Uberta Jett. Där bakom nummer 5 Da Capo Silvåkra, 7 Margarita M. Hästarna in i slutsvängen med 3 Hector Boko, halva längden före 9 Uberta Jett. Liten lucka till nummer 5 Da Capo Silvåkra och 7 Margarita M. 300 meter återstår. Hästarna kommer strax in på upploppet. 3 Hector Boko leder med 9 Uberta Jett på utsidan. Invändigt 3 Hector Boko, utvändigt nummer 9 Uberta Jett. 3 Hector Boko leder, utmanas av nummer 9 Uberta Jett. Invändigt 3 Hector Boko, utvändigt 9 Uberta Jett. Allt jämnt 3 Hector Boko före nummer 9 Uberta Jett. Nummer 3 Hector Boko. Andra segern till Ludvig Collin ikväll med Hector Boko som precis har vunnit Ålandsbankens lopp där Mikael Bondesson är prisutdelare. Välkommen till Jägersro. Tack så mycket. Jättekul att vara här. Får du berätta lite om Ålandsbanken också nu när du ska dela ut pris till Ludde? Just det. Ålandsbanken som med för fjärde året i näringslivet. Vi är jätteglada för detta arrangemanget. De gör det jättebra, eller ni gör det jättebra. Ålandsbanken har varit i Malmö i 7 år nu så vi börjar etablera oss här. Jobbar med mycket entreprenörer och fastighetsägare och försöker vara engagerade och serviceinriktade till utvalda kunder. Härligt. Och så har ni kul ikväll. Jättekul. Både kunder och personal är här. Vi njuter i fulla dag. Härligt. Får du dela ut pris till Ludde där, Mikael? Som alltså vinner med Hector Boko som tar hand om Ålandsbankens lopp. Och då har Hector Boko också vunnit sitt första race i karriären. I den fjärde starten. Grattis Ludde. Tack så mycket. Hector Boko var ute redan som tvååring. Vad säger du om honom? Nej, alltså, han är inte mentalt mogen ännu. Eller han har inte varit det. Man har trott att han skulle komma ut och löpa på. Men det har han inte gjort. Men idag var det ju faktiskt ett steg i riktigt rätt riktning. Han accelererar bra för start och... Ja, man får köra lite på honom samtidigt som man får hålla lite i honom så att han är lite ängslig. Jag vet inte om man ska springa framåt eller bromsa och sådär. Så han behöver nog några starter till på sidan när han landar riktigt. Men kapaciteten är inget tvekan om att den har han. Han har ju inga pengar på sig inne på en 14-tid. Ja, det är väldigt, väldigt bra gjort av honom. Det tyder på att hästarna har väldigt hög kapacitet. Det gäller bara att finslipa detaljerna och få ut den också. Segrarna rullar in. Jo, det rullar på riktigt bra. Grattis. Tack. Andra segern ikväll av två möjliga.
för Lutze Collini. Och nu vinner alltså Hector Bocco Ålandsbankens lopp.